Men jag börjar fucking innan du hade klappat. Så tror jag också, jag är hooked, alltså jag är riktigt beroende av Red Bull. För jag knarkar inte, men jag gillar uppåt grejer. Jo. Som fan. Och jag gillar tanken på att det är någonting lite farligt med den där som gör att jag blir lite för speedad. Alltså min kusin sa att det var tjursperma. Det får det gärna vara. Jag lyssnar på ditt sommarprat och där säger du att din mamma är riktig björnhona. Och jag får en känsla av att du brås väldigt mycket på henne. Gör du det? Det gör jag nog. Det hade nog varit konstigt annars. Nej, men det gör jag absolut. Hon har fostrat oss väl. Är det mycket genom den, jag tänker som en, om man personifierar en björnhona, tänker liksom att det är en sjukt stark människa, vilket jag också vet att du är. Mm. Vart samlar du och hittar all din kraft och styrka? Alltså det är lite svårt. Jag har alltid varit väldigt så här, utan att bli pretto, men alltid försökt tänka att folk faktiskt har lika värde. Jag hade alltså stora gäng när jag var liten med de utstötta. Mm. Så här, som jag tog under mina vingar, för att jag lärde mig ganska tidigt att försvara mig själv. Jag växte upp på två ställen, Stockholm och Jokkmokk. Jag blev en väldigt enkel måltavla sen när jag kom till Stockholm. Mm. För att jag, även på alla möjliga sätt, vet du, som jag var från ett annat ställe. Jag hade konstiga skor och mina historier var för liksom speciella för att kunna vara sanna. Så jag blev ofta klassad som lögnare liksom när jag var liten. Och, så jag hade inga storasyskon. Så att jag fick ta hand om mig själv väldigt tidigt. Men sen tror jag också att jag, en egenskap som jag tror kommer ta mig långt och som har tagit mig hit är nog att jag tänker mycket på mitt psyke. Alltså jag förstår, jag har fattat grejen med hur viktigt det är att ha ett fungerande psyke. Att man är lugn inombords i själen och en lycklig människa. Så jag har lyckats bryta mig lös från ganska destruktiva mönster och destruktiva situationer. Där jag har känt att psyket börjar svikta. För att jag tror att många kör på i samma mönster och mår piss. Liksom det kan vara ett dåligt förhållande, det kan vara en dålig umgängeskrets, det kan vara... Bor man i en småstad, du vet, alltså, du blir slicklad så här fort om du uttrycker en åsikt. Liksom. På en skala 1-10, hur lycklig är du? Ja, men jag vill säga kanske en 7a. En 7a? Ja, men den där sista komponenten, vars har jag det? Tror, jag vet inte... Kan man uppnå det? Vill man uppnå det? Jag vet inte. Kanske blir tråkigt då? Ja, men det är klart att i vissa dagar är väl en 10a. Liksom, men ja, det är klart att mitt liv är inte så enkelt. Det är absolut inte enkelt. Det är mycket, mycket, mycket mer komplicerat än vad folk kanske vet idag. Mm. Att där är separerad och har ett litet barn och den här karriären. Två boenden 120 mil ifrån varandra och försöka bolla med det samtidigt som man bollar med att karriären går uppåt. Liksom, och då blir det mer och mer jobb. Mm. Och vara en bra mamma och vara närvarande. Och så, så det, det är inte alla dagar som man känner sig så jävla lycklig. Liksom. Men jag kan gå och lägga mig åtminstone och känna att jag klarar det. Att det löser sig. Och lite, vet jag, är man för lycklig då börjar man glassa iväg. Så här. Då känner man, jag gör det där, jag proddar den där låten sen. Jag går ut nu och chillar och dricker vin. Tänker att det finns något större än det vi är? Absolut, jag tycker att man är helt idiotisk om man tänker att det är vi har listat ut allt redan. Och att vi är ensamma här. Vilka jävla narcissister alltså. Sen det vet man ju själv, alltså, ibland är det ju som att... Ibland kan du kan sitta i en gammal stuga och sätta upp ett fjäll så du kan höra att det knarrar. Det låter som steg uppe på vinden eller vad som helst, men du reagerar inte ens. Alltså, så här, det rör inte ryggen. För att det kanske faktiskt var en katt eller någonting. Och ibland så sitter du och det händer ingenting med din, men du får en magkänsla av att du kanske inte är helt ensam. Och den magkänslan ska man lita på. Alltså så här, det är bland de sista grejer som jag tror vi människor inte har dödat. Det är våra magkänsla, när det gäller att öppna sinnen. Jag tänker att du har haft många i din närhet som har valt att inte längre finnas kvar. Och liksom ta sitt liv. Och idag är du 27 år. Har du någon gång under ditt liv kunnat relatera till den känslan att inte längre vilja finnas? Ja, det är absolut. Sen, jo men det har jag gjort faktiskt. Sen har inte jag kan inte påstå att jag har varit där på gränsen att jag har hållit på att ta mitt liv.
Men jag förstår absolut det stället man är på innan det tippar över till det helt svarta. Och för att jag vet att hade inte jag haft den familj jag har kanske och de nära och kära runt omkring mig vissa gånger så vet du fasen om man hade suttit här. Hur säger man på samiska att Maxida, du är en sjukt grym och viktig person? Oj, oj, oj. Sjukt grym och viktig person. Ah, jag skulle bara säga Maxida Dolla Bormos. Maxida Dolla Bormos. Ja, något sånt. Tack. Ta det. Yeah, man.